Okej. Kammaren debatterar nu statsrådet Mikael Damberg, Socialdemokraterna, svar på interpellation 894 av Alexandra Anstrell, Moderaterna, angående utsläpp i svenska vatten. Ordet går först till statsrådet Mikael Damberg. Varsågod. Fru talman, Alexandra Anstrell har frågat mig vilka initiativ jag har tagit för att säkerställa att Sveriges beredskap i fråga om miljöräddning är modern och även klarar hybridoljor, hur jag planerar för att Kustbevakningen ska kunna genomföra sitt uppdrag som innebär nya kompetenser, ny teknik och möjliga nya material. Vidare har hon frågat mig på vilka arbetsuppgifter jag anser att Kustbevakningen kan prioritera bort för att kunna både hålla budget och genomföra sitt uppdrag. Det är ur miljö- och säkerhetsperspektiv av stor vikt att effektivt kunna övervaka och skydda Sveriges hav, kustområden och större insjöar. Kustbevakningen är central aktör inom området och har till uppgift att utföra miljöräddningstjänst och annan räddningstjänst till sjöss samt bedriva sjöövervakning. För sitt uppdrag har Kustbevakningen ett stort antal fartyg stationerade på ett 20-tal kuststationer längs Sveriges kust, Vänern och Mälaren samt flygplan stationerade på en flygkuststation i Nyköping. Kustbevakningen analyserar löpande den förändrade hotbilden och vilka förmåga som behövs för att effektivt miljöräddningstjänst och miljöövervakning till sjöss nu och i framtiden. Myndigheten har exempelvis identifierat att vissa nya typer av bränslen som transporteras eller används som drivmedel till sjöss medför att ny teknik och metodik behövs vid miljöräddningsoperationer. I detta arbete samverkar Kustbevakningen med andra ansvariga myndigheter och även med sina motsvarigheter i EU och grannländer. Regeringen har sedan 2018 tillfört Kustbevakningen anslag cirka 140 miljoner kronor med syfte att upprätthålla och stärka myndighetens verksamhet och förmåga. Regeringen föreslår i budgetpropositionen för 2022 att anslaget för Kustbevakningen ökas med 30,5 miljoner kronor och beräknar motsvarande tillskott per år 2023 och 2024. Anslagsökningen syftar bland annat till att stärka myndighetens förmåga till miljöövervakning och miljöräddningstjänst till sjöss samt bidra till EU:s gränsbevakning och fiskerikontroll till sjöss. Inom ramen för sitt uppdrag utvecklar Kustbevakningen löpande sin förmåga i takt med omvärldsutvecklingen och vidtar de åtgärder som behövs för att bedriva en så effektiv verksamhet som möjligt. Regeringen kommer även fortsättningsvis att noga följa utvecklingen för att säkerställa Sveriges förmåga till miljöövervakning och miljöräddningstjänst till sjöss. Tack för det. Då går ordet till Alexandra Anstrell, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman, och tack, ministern. Jag besökte ju Kustbevakningen här för några veckor sedan och fick reda på att det är ett problem med de nya hybridoljorna som kommer, att de inte fäster på länsorna likadant som så kallad gammal petroleumolja. Det blir alltså... De blir kvar i vattnet. De upplever det som att de kan bli vaxartade eller helt enkelt bli kvar i vattnet. Kustbevakningen har ju miljöräddningstjänst till sjöss, och vid ett eventuellt utsläpp av olja eller andra skadliga ämnen så är det ju de som har uppdraget att ta hand om den här oljan. Det blir ju ganska svårt då att ta upp någonting som inte man har verktyg eller materiella att ta upp saker och ting med. En studie av norska Kystverket gjorde 2017 visade att det fanns även där problematik att ta upp den här hybridoljan. Nu är det ju så att ungefär 80% av handelssjöfarten använder sig idag av nya lågsvavliga bränslen där hybridoljan utgör en stor del. Vi vet dock inte hur stor andel det är. Även här i Sverige har man konstaterat att den här hybridoljan är svår att ta upp. Vilket gör att Kustbevakningen i sin helhet har en väldigt begränsad förmåga att utföra en effektiv miljöräddningsoperation om de här hybridoljorna skulle vara med i en olycka. Eftersom våra upptagningssystem är anpassade för petroleumolja. Jag tänker att en fråga som skulle belysas mer genom forskning är hur de löser sig upp även i vattenmassorna över tid. Och hur stor risken är för kontaminering även där, hur den skulle se ut. Även i den här debatten är alltså ute efter att vi behöver ha tillräckligt bra skydd och kontroll för vårt vatten. Därför har jag frågat ansvarig minister vilka initiativ har statsrådet tagit för att säkerställa att Sveriges beredskap i fråga om miljöräddning är modern och även klarar hybridoljor. Men ministern är med lite svaret skyldig. Tack. Statsrådet Mikael Damberg, varsågod. Tack. Min poäng i svaret, fru talman, är att Kustbevakningen måste ständigt följa en förändrad hotbild. Det vill säga, när det kommer nya drivmedel eller annat så kan förutsättningarna för Kustbevakningens arbete förändras. Och det är det som sker just nu. Så jag har ingen annan uppfattning än interpellanten att det här är en ny utmaning för Kustbevakningen, inte bara i Sverige.
våra grannländer, hela EU. Och det finns inte idag någon riktig effektiv teknik och metodik vid utsläpp av bränsle med lättare fraktioner. Och myndigheten ser därför över sin förmåga att läktra och mellanlagra de här nya fartygsbränslena så att utsläpp i vatten kan begränsas. Man försöker titta på att utveckla förmågan med den här nya, i samarbete med EU, våra grannländer. Man deltar i ett projekt IMAROS som drivs av det norska kustverket som syftar till att ta fram kunskap om hur de här nya bränsletyperna ska kunna omhändertas. Och den här nya hotbilden är huvudtema på den nationella konferensen om oljeskadeskydd som arrangeras av den nationella samverkansgruppen för oljeskadeskydd. MSB är sammanhållande, kustbevakning är värdmyndighet för årets konferens. Så man jobbar hårt med frågan, men det är inte första gången som nya fenomen uppstår som kustbevakningen och andra myndigheter måste hantera. Tack, Alexandra Anstell, Moderaterna, varsågod. Tack fru talman och tack ministern. Vi har ju haft ett flertal debatter om just kustbevakningen och där jag faktiskt också tidigare sagt att jag tycker att regeringen inte har hörsammat kustbevakningens rop på hjälp. De har alltså fått fler och fler uppgifter men inte några mera pengar. De har heller inte fått några direktiv om vad som ska plockas bort från to-do-listan. Ministern berättar nu att regeringen satsar 30,5 miljoner på kustbevakningen men... Och det var ju jättebra. Men de äskade ju 74 miljoner, varav 33 miljoner var till personalkostnader och 34 miljoner var till fossilfri drift till exempel. Med regeringens budgetsatsning på mindre än hälften av det som myndigheten har äskat så kvarstår ju egentligen min fråga. Vilka arbetsuppgifter anser statsrådet att kustbevakningen kan prioritera bort för att både kunna hålla budget och genomföra sitt uppdrag? Jag tänker, är det så att den rödgröna regeringen vill ge myndigheten ett free card vad gäller fossilfri drift? Eller är det den fossilfria driften som är viktigast så att myndigheten inte kommer råd med personal? De skriver i sitt äskande att för att kunna möta kraven som ställs på kustbevakningen så behöver de utöka antalet årsarbetskrafter med 150 personer under budgetunderlagsperioden fram till 2024. Frågan är, fru talman, om ministern och regeringen har någon plan här egentligen eller om de smashar upp allt de kan på en onödig familjevecka i budgeten istället för att på allvar ta ansvar för vår miljö- och krisberedskap. Tack. Tack, statsrådet Mikael Damberg. Varsågod. Tack. Regeringen är väldigt tydlig med att vi måste gå mot fossilfrihet. Det måste gälla våra myndigheter. Men när det gäller just kustbevakningens omställning till en fossilfri fartygsflotta så är det en ganska omfattande omställning. Den kommer ta väldigt lång tid också att genomföra. Så den omhändertas inte av de budgetsatsningar som är presenterade av regeringen nu kopplat till myndigheten. Och man kan alltid diskutera exakt hur mycket pengar en myndighet ska få i anslag. Kan väl bara avslutningsvis konstatera att regeringen ger myndigheten 30 miljoner kronor ungefär i ökade anslag. Och det var det som interpellanten hävdade att Moderaterna föreslog att myndigheten skulle få i vår förra debatt som var bara för någon vecka sedan. Tack för det, Alexandra Anstell, Moderaternas slutanförande. Varsågod. Tack fru talman och tack ministern. Ja, mycket har ju hänt sedan vi hade förra debatten. Till exempel så har ni lagt en ny budget och det har ju även Moderaterna för avsikt att göra såklart. Vi får väl återkomma till den delen. Som vi var inne på tidigare så är personalsituationen inom kustbevakningen ansträngd. Det har också haft en direkt påverkan på förmågan. Under sammanlagt 75 dygn med för få miljöövervaknings- eller kombinationsfartyg har kustbevakningen inte haft en tillfredsställande beredskap och närvaro till sjöss. De klarade heller inte målen på inställelsetid vid 22% av årets miljöräddningsoperationer. Jag tänker att det kan ju få förödande konsekvenser om fel sorts olycka, om man kan uttrycka sig så, händer och vi får väldigt skadliga stora utsläpp. Det är ju svårighet när man inte kan genomföra planerad ordinarie verksamhet. Jag tänker att min avslutande fråga till ministern blir ändå, hur ska kustbevakningen förväntas vara en viktig aktör i att bygga upp våra totalförsvar när de inte ens ger förutsättningarna att göra sitt grunduppdrag? Tack. Tack för det, statsrådet Mikael Dambergs slutanförande. Varsågod. Tack fru talman. Kustbevakningen är en unik myndighet med en unik förmåga att agera till havs och till sjöss som få andra myndigheter ens kommer i närheten av. Och det
Det innebär också att den här myndigheten får hjälpa till för samhällets bästa i ganska många olika avseenden. Har flera viktiga ben att stå på. Ett av de benen är naturligtvis också det civila försvarets utveckling, men också stödet till det militära försvaret i händelse av krig. Regeringen har hjälpt till med stora ekonomiska satsningar på olika sätt för att rätta till en del av de stora underskott och problem som fanns i myndigheten. Nu har vi annonserat att vi för nästa år föreslår 30 nya miljoner kronor till myndigheten. Men det är rimligt att myndigheten hela tiden tvingas till svåra avvägningar, bestämma sig för vilka typer av verksamheter som måste prioriteras inom ramen för det uppdrag man har. Jag har stort förtroende för att ledningen för kustbevakningen hanterar det efter bästa förmåga. Förhoppningsvis blir det lite lättare när man får 30 nya miljoner kronor nästa år. Tack för det. Därmed är debatten med anledning av interpellation 894 av Alexandra Anstrell, Moderaterna, angående utsläpp